SVTs inslag igår har berört många inne i stadshuset idag. Caroline Andersson sitter i nämnden för vård och bildning, de som ska utföra det som äldrenämnden och Ebba Busch beslutar om. Jag tycker att det här är en oerhört bekymmersam situation och det här påverkar inte bara kvaliteten på omsorgen om de äldre, utan det här påverkar hela allmänhetens förtroende för äldreomsorgen och våra möjligheter att både behålla och rekrytera personal i ett väldigt viktigt yrke. Men varför blir du chockad? Du har ju träffat Liv förut och hon har ju berättat det här för dig för 3 månader sedan och du är ansvarig. Mm. Det har inte hänt något. Och jag har kallat ihop vård och bildning som är den utföraren som Liv arbetar för och talat om det här och de har intygat att de inte arbetar på det här sättet. Efter Ebba Buschs intervju i Aktuellt igår kväll så menar nu Caroline Andersson att hon skyller ifrån sig. Vi har en borgerlig majoritet som inte är beredd att ta ansvar. Det jag såg utifrån det här inslaget, det är en politiker som skjuter ifrån sig ansvaret istället för att välja att snabbt agera, att ta en förutsättningslös dialog kring vem som bär ansvaret för den här situationen som vi nu ser. Tvärtom, jag är ytterst ansvarig för äldreomsorgen, men precis som jag gör med privata utförare så gör jag även med den kommunala utföraren, kräver omedelbara åtgärder när man brister. Här arbetar man stick i stäv med det som äldrenämnden har beslutat. Det går ut över medarbetarna och det går ut över de äldre. Hej, hej! Samtidigt så har kommunen nu inlett en utredning av vad som faktiskt gjort att schemat för hemtjänstpersonalen blivit så omöjligt. Det är lite anmärkningsvärt att jag pratade med just de här kommunalråden om det här 9 mars och la fram schemat och visade att så här ser det ut. Och först nu när det går ut i SVTs Aktuellt rapport så är det plötsligt relevant att utreda. Det är ju bra att de gör en utredning naturligtvis. Hoppas att den leder till någonting också.